Thomas, är du med? Ja. Det blir en otagbar kan jag säga, rätt i krysset. Vad är krysset, vad är det? Där har vi det, yes! 8-0! Fan vad gött. Aj, helvete vad är det där för skött. Får jag boll? Yeah, bitches! Jag var i Sörbäckens största talang en gång i tiden. Visste du det? Ronaldinho of the North kallar de. Aj! Ja, det är sån jävla bra teknik. Lite snyggare tänder kanske än han, men samma teknik. Då kan vi få bollen då bara. Ja, exakt. Vi spelar här. Vi är mitt uppe i en straffläggningsmatch. Kom igen. Vill du se något coolt, Thomas? Bicicleta. Jävlar! Fan, hur gick det, Leif? Fuck! Gick det? Nej, men slätt ditt jävla ägg! Fuck, jag bryter nyckelbenet! Har du brutit nyckelbenet? Ja! Kom här. Släpp, släpp! Ja. Ah. Snygg bicicleta! Ah. Nej! Och den där jävla idioten alltså. Åh, jag är så trött på grannen med den där jävla flintskallen. Fuck, vad ont jag har. Ah. Varför spelar ni med en sån här jävla skitboll? Helvete, är det frågan om? Ser du vad du har ställt till mig? Och Ken, du får leka med bilen en annan dag. Förbannade satanistjävel. Och tålamod som bara vill vara glad och god. Tralalala, jag är så glad att allting ordnar sig så bra. Att allting ordnar sig så bra. 4000 kronor för en jävla glasruta. Alltså, är det Clark Olofssons jävla dotter som är här och byter fönster? Eller vad är det frågan om? Ja, det inkluderar ju frakt och installation. Så att det är ett riktigt bra pris om du frågar mig. Aha, så du står på dem priset? Ja, i sånt fall då får du ta och packa ihop lilla fönstret här igen och ta med det hem. För jag vill inte ha det längre. Okej. Okay. Du får plocka ur det och ta det härifrån. Ja. Absolut, det kan vi ju, men så då blir det ju dubbel arbetskostnad, så det kommer ändå kosta 4000. Jävla maffia, Osomas. Ja, jävlar maffia, det var ni är, ren jävla maffia. Alltså är det diamant i glasen som ni stoppar in, eller vad är det frågan om? Ja, här är fakturan i alla fall, så att det är bara att betala. Nej. Jo. Nej, stopp och belägg. Den är för att ta med det härifrån. Jag förhandlar inte med terrorister och extremister och folk i de extrema områdena. Ja, jag tänkte bara be om ursäkt för brorsan. Han är precis bruten nyckelbenet, så han är lite sådär. Ja. Okej. Okay. Ja. Förlåt, Billy. Billy söt man. Bög. Ja. Billy. Hej. Karl-Åke Stanley Öhman ska det vara. Angenämt. Ja, angenämt. Jasmin heter jag. Okay. Jag är vikarie på glasmästeriet. Okay. Så att jag är här över sommaren. Yeah. Ja. Okej. Okay. Bor nice. I Luleå. Ja, oh, fan. Annars. Ja, oh, det är bra. Det är kul. Eller fint som fan. Bra stad. Mm. Yes. Fint som fan. Oh, hej! Ah, titta där. Jag älskar katter. Ja. Hej! Ja, det där är min jävel. Eller min, ja. Det är ägaren. Det är inte grannens eller så, utan det är min. Fint. Jag har en Burma som jag kan ställa. Åh, fan. Mm. Fint. Vad är det för oss? Ja, det är också en Burmos. Eller vad det heter. Eller det är det från början. Sen har det blivit lite blandfärs. Eller blandras. Så. Ja, alltså jag tycker verkligen att katter är världens bästa vänner. Eller jag, ja, Stella är min bästa vän. Typ. Ja,
Okay. Mm. Vi har det bra. Ja, jag kan ju också vara en vän som en pojke eller pojkvän eller en karavän om du vill ha en eller inte intresserad av sånt umgänge med människor också. Ja, eller vad du kanske vill komma och hälsa på mig och ställa någon dag. Om du vill. Eller, ja. Ja. Eller, okej. Okay. Eller menar du som ett... som att ses, bara du och jag, typ? Eller som ett hembesök mer, eller... Ja, eller som en dejt. Kanske. En dejt. Ja. Aslef, jag tror inte du fattar vad som precis hände med mig. Alltså. Jag tog emot fakturan. Jag säger det. Ja, du kanske ska ta en tur ner på byn och se om det finns fler fakturor som du kan ta hem. Va? Ja, du kanske kan cykla runt där nere med en skylt. Där det står fakturor mottages, vi betalar med Leifs pengar. De där jävla pengarna hade jag tänkt lägga på annat. Ja, så det tänkte du? Ja. Jaha, som vadå då? 20 stockar snus eller? Nej. Vad fan hade du tänkt laga hål i fönstret med gamla snusprillor eller vad fan? Nej, det hade egentligen tänkt vara en liten hemlighet. Jaha. Men jag hade faktiskt tänkt överraska dig och Thomas med en liten partyresa ner till England. Så jag tänkte att bara vi tre får åka iväg och ha det trevligt. Och supa och mysa och ha det gött. Men nu blir det inte någon med det, så att, ja, vad är kul. Vad roligt att ha den överraskningen. Ja, ja, i alla fall, Leif, så har jag blivit bjuden. Och sen har jag ju sagt åt er att inte hålla på och leka med den där förbannade bollen. På framsidan där det finns glasrutor överallt. Fan, det var ju du som sket. Du vet, vill du... alltså händer det en grej till här i det här huset. Då kommer jag sälja din dator. Va? Nej. Jo. Va fan? Ja. Varför ska du sälja mina grejer? Du rör inte min dator. Den där jävla porr-PC:n, den står och snurrar och drar energi och internetavgifter tar med fan hela dagarna. Helvete, jag säljer den med en gång. Alltså, du rör inte min dator, Leif. Hörru du, gosse. Alltså, händer det en grej till i det här förbannade huset, då är det jag och datorn som åker ner på tippen. Appot Nord. Jag ska på dejt. Thank you for accepting date. Kom igen, för fan. Ja! I can have sex with you. Bar sex, if you want. I haven't had sex. Jag har inte haft det. You can touch it. Thank you. Men om du har haft det så gör det inget. Sådär, Billy. Billy bad boy. Billy beauty boy. Hej, jag gillar mordjakt och dataspel. Kom igen! Kom igen, vi klarar. Grattis, eller varsågod. Tack. Jag plockar dem på vägen, eller bredvid vägen. Så. Fin. De påminner lite om en julgran. Så. Ja. Eller, ja. Oj. Jävlar. Tycker du om stark mat? Ja. Alltså stark, för jag gör en chiligryta nämligen. Ja. Så... jag tycker väldigt mycket om det själv, nämligen. Men det är inte alla som gör det. Ja, nej, men jag älskar det.
Det, jag tycker typ det blir vidrigt om det är för svagt, så att jag släng på så mycket du har. Okej. Okay. Fint. Hej. Just det, en sak till, Billy. Toan är trasig, så att om du behöver gå så får du gå nere på en trappa ner på glasmästeriet. Jävla sitt. Gattjävel. Eller snygg. Jävligt gullig. Och söt var han. Tack. Väldigt söt. Dricka. Ja. Jag älskar dryck. Ja. Så gärna det. Fint. Ja. Då ska jag bara... Ja, perfekt. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on it soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on. I hope you understand. Oj, förlåt. Det var väldigt starkt. Det var tryck i grejerna, om man säger så. Jag tycker nästan att det var lite svagt. Alltså, ja. Det är halvsvagt svagt. Det var ganska starkt. Ser jag. Men vad jobbar du med? Vad sa du? Vad jobbar du med? Lite olika. Det är blandat. Men ja, jag är mycket ledig också. Du då? Ja, jag är ju glasmästare. Ja, just. Förlåt. Vill du ha te? Nej, för fan. Höll jag på att säga nej tack, Mira. Det är gärna lite öl om du har någon mer kallare drycker. Det finns öl i källaren. Tack. Så jag kan gå och hämta nere. Ursäkta mig. Där nere. Ja. Tack. Okej. Okay. Snäll. Ska jag bara... Oj, ja. Gud, ursäkta mig. Mm. Jag fick lite vatten. Jag kommer tack. Snart. Ja. Fuck. Väl. Aj. Aj. Nej, eller jag tvättar händerna här lite grann bara. Vadå då? Ah, sorry. För den är trasig, som jag sa. Det var jävligt trevligt. Jag träffas gärna igen. Hilde? Om du vill. Ja, jag vill. Okej. Okay. Verkligen. Väldigt jävligt gärna. Okej. Okay. Imorgon kanske? Efter, ja. Efter jobbet? Eller ja. Ja. Picknick? Ja. Om du vill. Såklart. Okej. Okay. Ja. Jag kan ta med lite jalapenos och sånt starkt som du tycker är så gott. Ja, exakt. Okej. Okay. Ja. Ja. Vad fan är det där? Vadå? Vad fan? Jävlar.
fan. Oj. Ja, den är ju jättestor. Har Stella gjort det här? Ja, det är... Eller? Men ja. Jag vet inte, alltså den är ju liksom helt enorm. Det ser ut som en jävla vedkloss. Ja, det kan vara att hon har svalt en vedkorv. Eller en orm eller något sånt där som är lite svårsmält. Så det är klassiska skit det där tycker jag i alla fall. Hej älskling. Hej, vad har du gjort där? Nej. Jo. Alltså, jag vet inte. Vi kanske borde åka till veterinären eller något. Det kan inte vara normalt. Nej, eller nej, det tycker inte jag faktiskt. För de är jäkligt dyr, veterinärer. Och så kanske de avlivar bara. Det vill vi ju inte. Nej, jag tror att det här... Vi åker. Ta med bajset. Passa. Nej, vi åker. Ja, det var Leif Öhman här igen. Jag ville bara säga det att jag hade tänkt åka på en fotbollsresa med grabbarna, men har nu inte råd på grund av er. Så om ni har någon skam i kroppen kan det ju vara bra att ni makulerar den här jävla fakturan som ni har skickat, så att vanligt folk kan återgå till sina jävla liv. Ja, ring mig när ni öppnar. Hej. Skönt att Stella fick stanna kvar. Det känns bra att hon får vara under uppsikt. Ja, verkligen. Ja. Det är ingen fara. Nej. Jag ska... Jag gillar dig. Va? Ja. Jävlar! Billy, vad händer nu? Va? Fick du ont? Nej, det är ingen fara. Jag jätteont i ryggen bara. Men vill att jag ska be veterinären och komma och titta på dig? Nej, för fan. Nej, okay. Nej för helvete. Jag klarar mig. Nej, inget titta, nej. Okay. Utan vi ses och hörs. Jasmin, tack för ikväll. Okej. Okay. Ring mig. Ja. Hej då. Hej. Okej, är du med, Thomas? Ja. Ja, så då blir vi av med oskulden, Billy. Ja du, Tompa, vad ska man säga? Det är exakt det som har hänt. Så att det känns jävligt nice faktiskt. Fy fan, shit alltså. Ja, det skulle inte förvåna mig om det blir barn och villa och bröllop och hela konkarongen snart. Så att jag mår så jävla bra just nu. Det känns bara så jävla rätt alltså. Men berätta, hur var det då? Vi kröp ner där i sängen och kläderna låg runt över allt på golvet och började klämma lite. Och... Nej, alltså det var med kläder på, så att, ja. Med kläderna på? Vad, hur då? Men gud, vad du tjatar. Är det någon förhör det här, eller? Nej, men vad hade ni sex, eller? Jag förstår som inte du menar. Men Thomas, alltså det här är mitt sexliv och det är högst privat. Var ska du? Jag håller på att få några jävla nervsammanbrott. Alltså jag håller fan på att gå in i väggen så att jag måste varva ner. Ska du fiska med en arm? Okej, Thomas, you bitch down with the king. Satan, helvete! Jävlar! Alltså, det här är katastrof, Thomas. Det här är total katta-fucking-strof. Men det är bara en krossad ruta. Det ordnar sig, Billy. Chilla. Chilla. Jaha, men gud vilken bra idé, Thomas. Vi kan ju bara slå upp en skål med fil och en grogg och chilla här i glasblittret.
Fattar du, Leif kommer sälja min dator, har han sagt. Om det händer något mer här i huset. Alltså han är så nära på att sälja den. Ja. Fuck! Ja, fuck. Ja, men då måste vi ha en plan. Ja, det måste vi. Men vilken plan? Vi får tänka efter här nu, Thomas. Ja. Tänk. Plan. Ja, en sån underbar dag som idag. Jag förbjuder vart moln att dra fram över skyn. Fan! Våga ej droppa nåt vått i min syn. En sån underbar dag. Wow, som helvete. En sån underbar morgon som nu. Solen sväller av ljus som en jätteballong. Till och med sparvarna sjunger en sång. En sån underbar morgon som nu. Här får du ditt jävla as. Billy! Billy, kom hit! Oh, helvete. Tja! Oj! Vad fan har hänt här? Ja, du, säg det. Säg inte att vi har fått ett hotbrev. Ja. Det måste ju vara Tony i så fall, tror jag. Tony? Garanterat. Men snälla du, är du dum i huvudet? Va, Tony må vara en jävla idiot i grannen, men han skulle aldrig göra så här mot mig. Inte nu, när jag bryter nickelbenen. Men har du vänt på lappen då? Kanske står något där då? Snygg bicykleta häromdagen. Hoppas du och ditt nyckelben brinner i helvetet. Från en anonym grann. Alltså det... Tony, garanterat. Vilket jävla svin han är alltså. Ja, men snälla, Billy, jag vet väl hur sånt här fungerar. Alltså det är precis det här de vill få dig att tro. Det är vilseledande propaganda det här. Väldigt vanligt i krig. I krig? Och är det en sak jag har lärt mig i hemvärnet. Så är det så att blir man attackerad. Vad ska man göra då? Då måste man svara med samma mynt fort som satan. Hörru, var ska du? Ja, in i bilen, Billy. Det är krig. Va? In i bilen, det är krig, sa jag. Hon behöver väl ingen bil till Tony? Men varför stannar vi här för? Ja, men det är ju såklart den här jävla glasmästarmaffian som har gjort det här mot oss. Fattar du? Vänta nu, va? Ja, men Billy, det är ju en hämnd. För fakturan som inte jag har betalat. För fan, lägg ihop 1+1, Billy. Va? Vilka tjänar pengar på att byta glasrutor hos folk? Just det. Alltså, de är jävligt smart. Det får man fan ge dem. Smart är de, men jag är fan smartare. Men Leif, det var Tony som kastade den. Alltså jag är helt 100% säker. Håll i den här. Här. Va? Så håller du bilen varm, Bill. Men vad gör du? Men vad fan gör du? Motorn varm, Bill. Men slut, hörru. Håll motorn varm, säger jag. Vad gör du? Hörru, Leif. Leif. Nej, för fan, kom tillbaka! Tyst, för fan. Fätteskuken! Håller du på mig? Sluta! Tyst. Kom igen, Leif.
Tack! Jävlar! Fuck, helvete! Fan, håller du på med din jävla idiot? Sikta, men vad gör du? Bilen, ditt förbannade ägg! Jävla galning! Helvete, kör! Nej, gud, för fasta, vilken smäll! Kom och kom och kom och kom! Alltså jag säger det, öga för ett öga och ruta för ruta, Billy. Jävla jubelklägg, du förstörde ju hela jävla glasmästeriet. För fan, det kör nu för fan innan någon ser oss. För fan, jag som kraschar utan hemma. Vad sa du? Ja, det var jag som kraschade rutan hemma från första början, för fan. Va? Ja, men... Aj, som fuck! Andra nyckelbenet gick för fan av. Oh. Jag har inga nyckelben kvar, Bille. Jaha, så det var du som mordhotade mig? Ja, Leif. Det var jag och Thomas. För vi spelade kubb och råkade sönder fönstret. Och jag blev livrädd för att du skulle få reda på sanningen att det var jag som gjorde det. Så du är ute och springer på nätterna och vänsterprasslar. Och sen mordhotar din egna fucking bror. Nu, jag älskar faktiskt Jasmin. Jasmin? Jag älskar hon på riktigt. Vem är Jasmin, Billy? Ja, det är hon, glasmästarkvinnan. För fan, mamman till mina framtida barn, Leif. Det är vi två nu. Gud förbannat. Alltså, så du är ute och ränner om nätterna och lurar med fienden? Alltså, du är ju... Eller vad, ja, men vad är det som händer här, Billy? Det finns ingen jävla fiende, Leif. Ja, hon är ju fienden, Billy. Har du missat? Du, ut ur bilen. Du går hem. Nej. Ut ur bilen. Du, jag går. Nej, ja. Du, jag har brytt. Ut ur bilen. Aj, Billy, lägg av. Vad fan gör du? Varför är du sjuk? Din egna bror. Ut. Aj, fan. Jävla as. Det är skönt att våga. Vad gör du? Lägg inte. Hej då. Känna sig verklig. Man köper lite porr i en tidningsautomat. Fuck! Och går hem och onanerar. Det är outsäkert. Oh, välkomna till Jan Karlssons glasmästeri. Ja, hejsan. Jag skulle vilja rapportera om att ni har praktikanter som inleder sexuella relationer med kunder. Nöjd nu eller? Va? Va? Nu kommer hon flytta härifrån på grund av dig. Men vet du vad? Sälj datorn. Sälj vad du vill. Gör vad du vill. Jag skiter i allt nu. Jag bryr mig inte längre. Snälla, vad fan? Va? Lugna ner dig. Ja, men vad är det med dig, Billy? Vad är det med dig? Vad är det med dig? Jasmin, för fan. Hon har fått sparken från jobbet. De var tvungna att sparka henne för att de hade inte råd att ha kvar henne. För att de var tvungna att reparera hela jävla glasfabriken ett halvår. Jaha. Och vad har det med mig att göra då? Ja, för att det var du, Leif, som förstörde hela glasfabriken, om du inte minns det. Och så har du sagt att hon har haft sexualrelationer med kunderna. Jaha, okej. Okay. Men hon... hade ju det. Alltså det var ju det hon höll på med. Hon var ju en jävla fifflare, Billy. Du är fet. Du är störd. Jävla nörd. Idiot. Vedmongo. Äckel. Passa störd. Munnen där. Jävla dum är du mot mig hela jävla tiden. Fan, fuck you. Jag flyttar härifrån. Jaha, men du flyttar härifrån. Jag flyttar nu alltså till var som helst. Pattaya. Du flyttar ingenstans. Jag är din myndighetsperson. Jag... Nej, det är du inte. Jag är fri att gå vart jag vill. Jag är en fri man och ja. Nu är det jag som flyttar till Luleå och skaffar barn med Jasmin. Jaha. Fuck you. Vad skönt. Fuck it. Det tycker jag blir jätteskönt för att då gör jag om ditt rum till en vedboda inomhus så jag slipper stå ute i solen och bli bränd. För att besinna. Besinna vad jag i mitt hjärta vill. Vänta! Ja, jag har brutit med brorsan nu. Så att jag tänkte kolla om jag kanske kan bo hos dig här ett tag.
Ja, eller alltså jag ska ju flytta hem till Luleå imorgon. Så. Ja, just va. Det blir ju svårt. Just det. Men, ja. Över natten kanske bara då. Ja, gärna. Ja. Nice. Nice, nice. Gud. Mm. Men, ja. Ja, du är från veterinären. Vi kan hämta Stella. Ja. Ja, vi kan hämta Stella. Men, ja, det kan vi göra imorgon då, kanske. Jag tänker om det är lite sent nu och sådär. Man är ju lite sugen på att slänga sig i bingen, om man säger så. Nej, jag vill åka nu på en gång. Vill jag hämta henne. Ja, Stella är fullt frisk. Ja, ja, men gud vad skönt. Vad bra. Ja. Tack för all hjälp. Men då kan vi ju börja röra oss hemåt helt enkelt. Så. Ja, men avföringen däremot. Ja? Det är human feces. Va? Bajs från människa, inte katt. Vad betyder det? Ja, jag antar att det är någon människa som har bajsat i kattlådan. Jag har sett mig Grekland, jag har sett mig Kina. Tror jag nog att du är ute och cyklar här. Det låter som en killisning tycker jag. Hur sjuk får man bli? Ja, älskling, det... Förlåt. Nej. Eller, alltså, jag kan... Nej, försvinn mitt liv, du jävla psykopat. Ja, fast nu måste någon betala fakturan här. Det är ganska dyrt med labb och sånt. Mm, bajsbillig här kan gärna ta den. Tack. Hörru, Jasmin, för fan du... Är det 30 dagar på den här? Ja. Tack. När hon genom staden går, lilla söta fröken fräken. Ser ut som fönstret var spelansnytt. Och jag tror att du pajade på en gång. Vad i hela helvete är det där? 9000 spänn. Vad fan, det brukar kosta 4. Då vi har åkt 40 mil enkeltur från Luleå. Det där är ganska bra pris. Det där är ett ganska bra pris. Ni är jävla mafiosos! Glasmaffia! Vad är det? Vad gör du, Bill? Vad är det med det? Du, Billy, titta, jag varnar dig. Du gör fan inte mot... Billy, jag... Billy, Öhman, hör du nu? Billy, du låser inte dörr! Billy! Alltså, du fattar väl att jag kommer kunna röra armarna så småningom? Billy! Hon gör bilden av det sköna värre. Billy Öhman! Och hon passar i...